Hej och välkommen till ATL-TV. Den här veckan ska vi testa en ovanlig motorsåg. Och så tittar vi närmare på några miniskördare och får veta mer om EU:s jordbrukspolitik. Och du hittar länkar till ATL-TVs innehåll här nedanför. Men nu är det dags för veckans nyhetsprogram. Sågtest med japansk 50-kubikare. Det här skiljer mellan miniskördarna och nytt avsnitt i kappskolan. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. Det är två fabrikat som dominerar motorsågsmarknaden för skogsbruket. Men det finns andra märken och vi har testat en ekosåg. Ett ganska okänt märke här i Sverige men stor på andra håll. Modellen CS501 SX från japanska Eko är ingen lågprismaskin för trädgårdsarbete. Den kostar nästan 10 000 kronor, vilket skapar en del förväntningar på en 50-kubikare. Och ATLs motorsågstestare Matilda Clausén Vingård hittar saker hon tycker om med den. Trevlig såg, helhetsintrycket är att den är lätt, smidig, lättstartad, fantastiskt lättstartad. Ställer man ifrån sig den eller man lägger den ner så den tomgången går som man kan ställa en kvartsklocka efter den. Den är helt fantastisk på det. Sen upplever jag att den vibrerar. Framför allt på låga varv. En annan del som hamnar på minussidan är instruktionsboken. Den som följde med den här sågen var inte på svenska och hade instruktioner som inte riktigt följer svensk praxis i skogen. Jag tycker när man säljer en såg i Sverige så ska den vara på svenska. Och sen har vi annan säkerhetstänk när vi fäller träd. Säkerskog har ju tagit fram hur man ska lägga fällskär kontra vickskär och även öppningsvinkel. Så att, jag tycker att man ska ha en instruktionsbok som är anpassad efter våra förhållanden. Men sammantaget är den lätt att arbeta med. Liten, nätt, smidig men ganska mycket styrka i. Och vi fortsätter i skogen. På senare år har det kommit ett par nya miniskördare på marknaden. Här kommer en kort jämförelse av två av fabrikaten som fanns med på en skogsdag tidigare i vintras. Maskintillverkarna Alstor och Kranman har båda miniskördare i sina sortiment. Här ska vi titta lite närmare på de båda maskinerna. Kranman var först ut med sin skördare och den finns nu i fyra olika modeller. En bensinvariant och tre dieseldrivna. Det som skiljer dieselmaskinerna åt är olika nivåer på utrustningen. Här har vi några grundfakta. Kranman 620S är en längre och något tyngre maskin än Alstor 840H. Med tyngden kommer också en stabilare maskin och på Kranman-skördaren finns inga stödben, vilket det gör på Alstor. Alstor har dock extra vikter att sätta på. Båda företagen har parallellförda kranar. Kranman har sin egen modell med en räckvidd på 5,4 meter. Alstor använder sig av en Movi-kran på 5,2 meter. Alstor har krantilt på sin maskin och detsamma gäller för Kranmans mest utrustade modell, 620S Pro. Båda tillverkarna har stegmatade aggregat på sina skördare. Alstors är en Tapio 160 med en kapdiameter på 25 cm. Kranman har istället ett Jobo-aggregat med en högsta fälldiameter på 30 cm. I Kärbo utanför Västerås pågår ett försök med vertikala solceller. Nu meddelar Linde Energi i Lindesberg att man ska satsa på en fullskalig anläggning på drygt ett hektar. Det blir 10-12 meter mellan raderna och de dubbelsidiga panelerna ska stå i nord-sydlig riktning. Anläggningen ska börja producera el redan i höst. Och vi ska strax kolla veckans Instagram-inslag, men först blir det 15 sekunder om en av ATLs tjänster. Hallå! Du har väl inte missat att du som prenumererar på ATL har fri tillgång till fastighetskollen? Ha koll på sålda fastigheter, se slutpriser och gårdsfakta för nyligen sålda jordbruks- och skogsbruksfastigheter. I ATLs Instagramflöde är det gott om gödseltunnor. Men i veckans urval får vi också se en ovanlig dansk traktor.
Det är många som kör ut gödsel på kärlen på natten och förmiddagarna i södra Sverige. Här jobbar Rasmus Magnusson med flytgödselkörning. För Stefan Ljungfjärd norr om Kalmar är det nattspridning med Fent och Samson. Tidigt på morgonen och här har vi en fronttank med gödsel. Skitkörning på schemat meddelar Leo. Fastgödselspridning med John Deere 6145R och Filip Brisbo. Här kommer en unik traktor från mitten av 60-talet. Det är en dansk Buk 906 och den byggdes bara i ett exemplar. Den kommer att visas upp på Duttradagen hos familjen Esbjörnsson på Simmelsberga gård i Skåne i maj. I veckan kommer ett nytt avsnitt av ATLs Kappskola där vi går igenom det senaste som har hänt. Men hej Sara, det är ett nytt avsnitt av Kappskolan på gång. Varför då? Jo, för att regeringen har ju lämnat in den strategiska planen. Det vill säga, det är dokument där man beskriver hur Sverige ska tillämpa eller hur Sverige vill tillämpa kappreformen. Så då behöver vi ha en lektion om det också. Men när det här förslaget kom då, var det något som överraskade dig? En sak som var lite förvånande ändå var ju att man hade gjort en liten växling i vilka miljöersättningar man vill ge i de här nya ettåriga miljöersättningarna som finansieras via direktstödet. Så man bytte ut en ersättning för blommande slättbygd mot en ersättning för precisionsodling. Vilket hade varit en sån sak som hade diskuterats av många, både inom lantbruket och inom andra politiska partier, att det var just precisionsodling man ville se. Men vad är det EU-kommissionen ska kolla på i alla de här förslagen? Det är ju deras ansvar att se till att den tillämpning som medlemsländerna gör på hemmaplan, och där de också har fått mer utrymme att bestämma själva, men att det fortfarande lever upp till de mål man har satt på EU-nivå. Till exempel hur mycket stöd ska gå till miljö- och klimatåtgärder. Du hittar länkar till Kappskolan här nedanför. Och med det så avslutar vi veckans nyhetsprogram. Tack för att du tittade och på återseende.